verkligen tröst. Just som jag fick höra en klingande röst som sa, det vill jag ha. Jag vände mig hastigt och där stod du, visst är det fantastiskt. Jag fick en kyss, sen tog vi ett plan och hamnade oss rätt långt ifrån den här stan. Vi är en öppen eld och där vi låg han, så kom den och fick en gång. Hur blir det möjligt? Man frågar sig gång på gång. Hur är det möjligt? Som gick så här, tror jag. Det var en av de första miljölåtarna. Den handlade mycket om att rädda alla laxar. Trodde vissa. I själva verket så sjöng vi rädda alla laxar. Pass och sörja. Det gör man ju för sällan. Alldeles för ofta. Skämt och prat om fint. Gått om lobben ut istället. Rabdebabba något om ut. Bara fälla laxera. Ja, det känns bra. Varför slöts inte din tid på att bli? När hon gjorde det kväll och någon annan vill bli, då tar jag henne.